på vår jord så finns det en mängd olika energiformer. Och gemensamt för de allra flesta är att den kan härledas från solen på ett eller annat sätt. I solen så har vi kärnenergi. Vi har en energi som vi får av reaktionerna i atomkärnorna in i solen. Det omvandlas till strålningsenergi som strålas ut mot bland annat jorden. Där det tas om hand av växterna genom fotosyntesen bland annat. De skapar kemisk energi. Och den kemiska energin kan vi få i oss genom att äta växterna. Djur kan få i det genom att äta växterna. Och den kan vi använda för att röra oss till exempel. Och så fort någonting rör sig så har vi rörelseenergi. Och vi har andra former av energi på jorden. Vi har elektrisk energi. Så fort någonting använder elektricitet så har vi elektrisk energi. Vi har elastisk energi till exempel. Så fort en boll studsar eller någonting. Vi har en energiform som inte kommer från solen här på jorden. Nämligen en form av kärnenergi här också. När vi klyver atomkärnor i kärnkraftverk och atombomber. Vi har en lägsenergi som är den lagrade energi som vi till exempel får med oss när vi klättrar upp för ett berg eller går upp på en stol eller går upp för en trappa eller någonting. Då har vi en energi med oss, en lagrad energi som beror på den höjd som vi klättrade upp på. Och den motsvarar den rörelseenergin vi kommer ha med oss ner för berget eller ner för trappan sen. Eller som min berg- och dalbana till exempel, där den första kullen alltid är högst i en berg- och dalbana. Så det finns en mängd olika energiformer runt omkring oss och de omvandlas till varandra. Och slutstadiet är ganska ofta en form av värmeenergi. Och värme är ju när molekyler och atomer rör sig. Så att man skulle kunna säga att värmeenergi är en form av rörelseenergi den också. Här så har jag en bild. Och den bilden, den kan ni se, föreställer en cyklist som trampar upp för ett berg. Och i den här bilden så kan man hitta en mängd olika energiformer. Eran läxa blir helt enkelt att titta på den här bilden och fundera över vilka energiformer som ni kan hitta i den här bilden. Hittar ni olika en energiform mer än en gång så kan ni skriva upp den mer gånger. Och nästa lektion så ska vi helt enkelt diskutera tillsammans vilka energiformer som finns här och vart vi kan hitta dem och på vilket sätt. Okej, det var allt. Då ses vi i nästa lektion.